22.12 eller, vad säger jag, 22.38, jag glömde skriva det. 22.38. Så, folkmängden i en kommun ökade under en tioårsperiod med 6.423 personer till 49.294, beräkna ökningen i procent. Och så tittar vi på gamla värde, nya värde och skillnaden, samma sak där. Sen vi kommer att titta på förändringen här. Okej. Ska vi titta på de som vi har, gamla värde, vet vi det? Nej, folkmängden i en kommun ökade under en tioårsperiod med 6423 personer till, betyder det. Det betyder vår nya värde är 49.294 invånare. Okej, skillnaden, den ökningen, så har vi 6423 personer eller invånare. Vad blir det gamla värde då? Jo, det blir det 49.294 och därmed 6423. Så vi har 7 där, 1, 7 igen. Och sen har vi 55.717. Och då förändringen nu då, så har vi 6423 dividerat med, nej, förlåt, det är fel. Helt fel är jag nu. Jag ska sätta bort den. Den har ökat, vännen. Den har inte minskat. Därför att om min, det här måste vara minus istället. Ibland händer så. Så det är minus. Så 1, 7, och det är 12, 8, 42.000. Då blir det 42.871. Jag ska kolla en gång till. 49.294. Jag ska kolla en gång till om det subtraherar med 6423. 42.871. Så jag gör här nu 42.871. Då blir det 6423 dividerat med 42.871. Så får jag cirka 0,1498. Multiplicera det med 100%, så får vi cirka 14,98. Eller cirka 15%. En annan variant är att ni ska ta förändringsfaktor är lika med nya värde. Där har vi nya värde, så har vi 49.294. Och sen gamla värde blir det 49.294. Så det är med 6.423. Som vi fick 49.294 dividerat med 42.871. Och då får vi 49.294 dividerat med 42.871. Så fick jag 1,1498 cirka. Multiplicerar jag det med 100% så får jag 114,98% eller 115%. Så förändringen nu då. Blir det 115%. Subtraherar med 100. Så den har ökat med cirka 15%.